Vi är i Boden idag för att besöka Vattenfalls fiskodling i Heden och diskutera förutsättningarna för att testa utfodring med larver till fiskarna. De här larverna ska man då odla upp i Boden på restavfall från lokala flöden i Boden. Dels så vill vi öka cirkulariteten, vi vill få en mer hållbar produktion av den här fisken. Men vi ser också att laxsmolt som man odlar här på Heden då, har problem med överlevnad när den kommer ut i det vilda. Så vi vill undersöka om att ge dem ett tillskott av såna här larver gör att de bättre lär sig hur de ska kunna söka föda i det vilda. Det är spännande och roligt att vara en del av någonting som kommer samhället till gang, som förbättrar miljömässigheten i både livsmedelsproduktion och annan typ av produktion.